Thomas och jag lärde känna varandra någon gång mitten av 90-talet ute på Stockholms universitet. Vi var aktiva gemensamt i studentkåren och arrangerade fester där. Efter att vi hade gjort det under ett års tid så drog vi oss tillbaka så att säga och lät den nya generationen ta över. I samband med det så fick vi frågan om vi kunde tänka oss att jobba som dörrvakter på de här festerna och tyckte att det var ett bra sätt för oss att dryga ut våra studiemedel. Efter att ha gjort det ett litet tag så uppmärksammades det här av Stockholms universitet som tyckte att det här bör formaliseras på något sätt och skickade oss på en ordningsvaktsutbildning hos polisen. Och vi fick därmed då utökade befogenheter och en större insikt i vad det innebär att arbeta inom säkerhetsbranschen. Efter att ha studerat klart så började jag jobba på Föreningssparbanken och gjorde det under ett par år. Fortsatte även att jobba som ordningsvakt, dock inne i stan då, på lite mer nattklubbsbetonade evenemang och liknande. Och gick därefter in i IT-svängen. När det sedan kraschade så stod jag utan jobb och utan en idé om vad jag skulle göra. Skulle jag söka samma jobb som mina gamla kollegor eller skulle jag hitta på någonting nytt? Jag valde att gå in i bevakningsbranschen istället. Jag startade mitt första bevakningsbolag 2003 och klev ur den konstellationen i mitten av 2008. I samband med att jag gjorde det så hade Thomas och jag pratat under ett längre tag om att göra någonting tillsammans. Och därmed fortsatte det som blev Tempest. Ja, för min del så klev jag från studier och jobb som dörrvakt över till finansbranschen. Var på Carnegie i relativt många år som analytiker. Jobbade först med deras small cap-strategi. Sedan tog jag över retail konsumentvaror där och satt på slutet som ansvarig för retail och konsumentvaror i Norden åt dem. Men efter ett antal år så kände jag att det var dags för någonting nytt. Andrew började titta på nya möjligheter och då blev det Tempest. Sen har det gått av mest bara farten. När vi startade så hade vi ingående diskussioner om vad är det för typ av bolag som vi vill skapa tillsammans. Vad är viktigt för oss i en affär? Och det vi kom fram till är kanske väldigt självklara saker. Det är att vad som än händer så behöver vi vara nära våra kunder och nära våra medarbetare. Och det här är någonting som mer eller mindre alla företag där ute säger. Men enligt vår erfarenhet så är det inte riktigt alla som lever upp till det. Så det som vi har byggt så har det här varit centralt genom hela vår organisation, vårt sätt att arbeta. Och när vi blickar framåt så ser vi att håller vi oss till de här två sakerna, då kommer vi alltid ha en väldigt god affär i grunden. Vi har lyckats väl under åren. De sista 5 åren har vi växt med ungefär 50% i snitt. Det här är tillväxt som vi har genererat så att säga, med våra egna medel. Vi har inte haft några lån, inga tillskott eller någonting. Vi har också under de här åren gått från att vara ett renodlat bevakningsbolag till att bygga upp plattformar inom de 4 segment i säkerhetsmarknaden som vi har identifierat som nödvändiga för framtiden att vara på. Ja, där vi står nu idag så har vi alla 4 plattformarna uppbyggda. Med det här som grund så ser vi att vi har otroligt goda förutsättningar för att fortsätta leverera en hög tillväxt framöver. Men med att vi har tagit kostnader nu för ett antal plattformar så ser vi att vi även kan göra en väldigt fortsatt god lönsamhetsmässig resa. Så vår målsättning här är att nå en omsättning på 500 miljoner inom 5 års tid och leverera en EBITDA-marginal över 10% för den perioden. Under de här åren som jag nämnde så har vi finansierat vår tillväxt med egna medel. Det här har med tiden lett till allt fler svåra avvägningar. Vad är vi ska satsa på? För kapitalet har ändå varit begränsat. Samtidigt så har vi byggt upp oerhört mycket kompetens in-house och vi har en stark plattform nu att bygga vidare på. Så med det som grund så ser vi att det här är helt rätt tillfälle för vår verksamhet att ta in kapital och stärka upp oss ytterligare. Så det vi gör är att vi plockar in 40 nya miljoner. Ungefär hälften av dem är tänkt att använda för förvärv. Runt en fjärdedel för ytterligare investeringar i en larmcentral som vi nyligen förvärvade. Sista delen att stärka upp vårt rörelsekapital. Helt enkelt fortsätta satsa organiskt framåt.
Utöver det här så har vi även försäljning av existerande aktier, ungefär 10 miljoner kronor. Det mesta kommer från mig och Andrew, och som ni alla säkert insatta i, det här handlar om att skapa en likviditet i aktien. Och vi har teckningsperiod här för allmänheten fram till den 4 december och till den 5 december för institutioner. Vi är väldigt positiva inför den framtid som vi står till mötes. Det är 5 punkter här som jag tycker är värda att nämna, att hålla i åtanke runt våra möjligheter. Första är den marknad som vi är verksamma på. Säkerhet växer stadigt. Det kan ses som ganska tråkiga skäl för många här i Sverige, men det är en bra marknad att vara på. Det är också en marknad som har väldigt liten risk för det ekonomiska läget i stort. Blickar vi tillbaka över åren som vi varit aktiva så har väldigt lite märks av i efterfrågan på säkerhetstjänster. Vi har en fantastisk kundbas, Andrew kommer berätta mer om den, med en otrolig kundretention. Och där har vi väldigt mycket att göra tillväxtmässigt. Men förutom ren tillväxt, som jag sa, vi har burit kostnaden under ett antal år för att bygga upp plattformar där vi nu har en väldigt god skalbarhet i lönsamheten för tillkommande försäljning. Marknaden vi är verksamma på växer stadigt. Vi har ett antal faktorer som påverkar det här. Det är vad som sker internationellt. Vi har den svenska marknaden med en tillbakagång inom vissa områden för rättsväsendet. Vi har en stadig befolkningstillväxt. Och vi har också digitaliserings- och teknologitrender som både driver på och förändrar marknaden. Den har dessutom ett antal karaktäristika som vi tycker är väldigt relevanta. En av dem är den stora marginalskillnaden inom de olika segment som vi har delat upp verksamheten inom och som vi ser nödvändiga var för att vara heltäckande som leverantör inom säkerhet. Och tittar vi på den traditionella bevakningen där vi började en gång i tiden så är det en högvolymmarknad med ganska pressade marginaler. Men andra delar genom teknik, övervakning, konsultativa tjänster, man har en helt annan intjäningsförmåga. Och det är plattformar som vi nu har byggt upp och färdiga inför framtiden. Därutöver så finns det en väldigt stor konsolideringspotential på den här marknaden med ett mycket stort antal små och mellanstora bolag, framförallt inom teknik och bevakning. Det är också en stor skillnad konkurrensmässigt mellan de här segmenten. Traditionell bevakning och NIO, Securitas är en otroligt dominerande aktör. Ett par andra stora bolag har tillsammans med Securitas runt 75-80% av marknaden. Inom teknik ett par väldigt stora bolag som är aktiva där också, men alla har enkelt sagt mer utrymme att tjäna pengar där och hålla en god lönsamhet. Konsultationer är en mycket mer begränsad men väldigt snabbväxande marknad med mycket små aktörer överlag. Och sista änden, larmcentraler som är andra änden av spektrat med ett fåtal konkurrenter, väldigt höga inträdesbarriärer men också en otroligt god intjäning när man väl har en fungerande verksamhet. Som Thomas var inne på lite tidigare så har vi börjat en resa där vi är under transition från att vara ett traditionellt bevakningsföretag till att bli en helhetsleverantör av säkerhetslösningar. När vi startade verksamheten 2009 så hade vi väl egentligen ingen tanke på den här transitionen, utan vi började med insikten att vi skulle vara ett bevakningsföretag, förvisso med stor kvalitet och hög närvaro gentemot våra kunder. Efter ett par år av den verksamheten och med större och större bättre insikt i hur marknaden utvecklades så såg vi krympande marginaler på förvisso stora volymer, men i samband med det också utmaningar i personalförsörjningen. När vi då satt oss ner och funderade på hur ska vi motverka det här under vår fortsatta tillväxtresa så kom vi underfund med att vi behöver bredda vårt utbud. Vi gick pratade med kunder som jag hade stort förtroende för och diskuterade med dem vad de skulle vilja ha utav en leverantör. Och fick det enhetliga svaret egentligen att vi vill ha allt ifrån en och samma leverantör vad det gäller säkerhetslösningar. Vi vill inte köpa bevakning från er och larmlösningar från någon annan och en larmcentralsuppkoppling från en tredje. Utan vi ser förstås att det är enklare att köpa allt ifrån en och samma. Vi satte oss ner och funderade på hur ska vi då komma dit, vilken väg ska vi gå och vad ska vi börja med. Och hade tänkt att börja med tekniksidan, men det föll sig så att vi fick kontakt med en tidigare personskyddschef från en konkurrent som var intresserad av att komma till oss och sätta igång den verksamheten.
Och 2013 så tog vi det steget. Vi fick med det en väldigt stor närvaro på personskyddsverksamheten i Sverige. Vi tog i praktiken 70% av vår största konkurrens kundunderlag i ett slag. Och etablerade oss som ett bolag i framkant på den verksamhetsområdet. Efter det så såg vi att teknik är nästa steg för oss. Det var egentligen det som vi hade tänkt som det första steget. Vi tittade på hur vi skulle göra det. Ska vi starta egen verksamhet eller ska vi etablera oss genom ett förvärv? Och hittade ett Stockholmsbaserat bolag som hade bevakningsverksamhet och CCTV, larm och passagesystem i sitt utbud. Och inledde diskussioner och lyckades med ett förvärv. Så 2014 så förvärvade vi Svenska Probus Säkerhets AB. Och hade därmed etablerat oss i tre av de segmenten som vi har pratat om. Nämligen bevakningsverksamhet som vi hade redan. Och teknikinstallationer och det som vi kallar för särskilda tjänster som omfattar personskydd. De omfattar även lite mer kvalitativa tjänster såsom bakgrundskontroller, utredningar. Något som vi fick på köpet så att säga med personskyddsverksamheten. I dagsläget så står traditionella bevakningsverksamheter om runt 75% av vår omsättning. Vi har på särskilda tjänster runt 10-15% och tekniktjänster 5-10% och det som vi kallar för övervakning efter förvärvet av Falks larmcentralsverksamhet i Sverige 5% av vår omsättning. Under de kommande 3-5 åren så har vi ett finansiellt mål att uppnå 500 miljoner i omsättning med ett EBITDA på runt 10%. För att nå dit så ser vi att vi behöver göra den här transitionen ifrån mer traditionella bevakningstjänster mot det som är lite mer högre marginal. Vi ser att bevakningstjänsterna kommer fortsatt vara den största delen av vår verksamhet. Men att det kommer framgent stå för runt 50% av den totala omsättningen när vi börjar uppnå det här målet. Av resterande halva verksamheten blir ungefär 25% teknik, 20% särskilda tjänster och 5% är då det som vi kallar för övervakningstjänster, nämligen larmcentralen och fjärrövervakning via kamera. De tre senare verksamhetsbenen har en mycket högre marginal. Thomas hade en slide tidigare där vi har någonstans runt 4-5% på bevakningsverksamhet. Och sen i stigande grad 10% på det som är särskilda tjänster upp mot 20% på teknik och till syvende och sist larmcentralstjänster som kan ha en marginal bortåt 40%. Om vi tittar på hur vi jämför oss med våra konkurrenter så har vi på det som är traditionella bevakningsverksamheten någonstans runt 20% TB1-nivå. Det vill säga efter att produktionskostnaderna är täckta. Och det är för marginalen, eller för branschen, förlåt, en relativt normal marginalnivå. På det som är ronderande verksamhet eller mobila verksamheter har vi precis nått break-even. Vi har under många års tid tagit kostnader för att etablera oss i Stockholms län framförallt med den här verksamheten. Och har nu en dygnet runt verksamhet med totalt 60% beläggning av våra bilar. Och därmed också en möjlighet att bygga ytterligare marginal som vi ser det allt eftersom utan att för den delen behöva utöka våra kostnader särskilt mycket. På det som är särskilda tjänster så ligger marginalerna runt 30% för branschen i snitt, kanske något norr om det. Det är mer eller mindre konsulttjänster och med därtillhörande marginaler. Där ligger vi i paritet med det på helheten. I segmentet tekniktjänster så ser vi väldigt mycket potential i dels i konsolidering men också i att utveckla vår egen verksamhet. När vi gjorde förvärvet av Probus så kom vi till insikten att mycket av det de här mindre lådorna gör handlar om att hantera kundernas installationer och att därefter släppa kunden och förbise det som är eftermarknaden. En normal teknikinstallation ger runt 10-15% marginal, vilket förvisso är bra för en liten låda, men man missar den stora marginalförstärkningen i det som är eftermarknaden. De lite större branschkollegorna som Stanley och Bravida har någonstans runt 75% marginal på sin eftermarknad, det vill säga service av sina installationer. Att på årlig basis åka ut till kunden och funktionstesta anläggningen
och byta batterier om det är det som behövs göras på vissa detektorer, åka därifrån och få bra betalt för det. När vi har analyserat de lite mindre bolagen som vi ser som potentiella förvärv, så har de förbisett det här helt och hållet. De sitter kanske på en kundstock på 500-600 installationer de har gjort historiskt sett och får förvisso extra beställningar från dessa, men inte på regelbunden basis. När vi sen sätter det här pusslet sista del, nämligen larmcentralsverksamheten, så får vi en full effekt av de potentiella förvärven också, i den bemärkelsen att de äger sina larminstallationsuppkopplingar i många fall och kopplar dem till etablerade larmcentraler. För det så får de en liten kickback, men den största delen av pengen går förstås till larmcentralen. Vår förhoppning i de här, när vi genomför de här förvärven, är att kunna ta del av hela de portföljerna av larmanslutningar och skicka upp dem till det som är vår larmcentral idag. Och som jag sa, det med en slutmarginal på någonstans runt 40% på larmcentralstjänster, utan tvekan den mest lönsamma du kan syssla med inom säkerhetsbranschen när du väl har etablerat en sån verksamhet. Tempus Security har en relativt stor kundbas med tanke på vår omsättning. Vi har över 400 kunder och nu 7000 ytterligare med de larmanslutningarna som vi har på larmcentralsdelen. Men ser vi till det som är bevakning, teknik och särskilda tjänster, så uppgår det till runt 400. Av de 400 så har 100 utav dem en omsättning hos oss på över 500 000 per år. Vi är med andra ord inte särskilt beroende av en enskild kund. Tittar vi sen på våra 10 största kunder, så står de på runt 45% av vår omsättning, varav den enskilt största står för någonstans mellan 8-10%. Det är en kund som vi har vuxit väldigt mycket tillsammans med, Scandic. Allt eftersom de etablerar nya premiumsegmenthotell så utökas vår leverans till dem. Vi har ett ramavtal som omfattar allting som har med fysisk säkerhet på de hotellen att göra. Förlåt, jag kanske ska säga någonting om kundretention också. Vi har en extremt låg omsättning på kunder. Jag tror sen vi började så har vi förlorat totalt 5 kunder. Varav 2 var offentligt upphandlade, där vi valde i den andra omgången så att säga att inte prisa ner oss för att kunna behålla dem. Någonting som har, tror vi i alla fall, sin grund i våra nära relationer till kunderna och hur vi samverkar med dem och väldigt ofta sitter ner och utvecklar leveranserna tillsammans med dem. Ser vi fördelningen sen hur offentligt upphandlade leveranser kontra privata kunder, så har vi en fördelning där 30% kommer ifrån offentliga kunder och 70% ifrån företagskunder. Vi har väldigt lite privatpersoner som kunder, och de få kunderna vi har som är privatpersoner köper av den digniteten att de vore som ett mindre företag. Avtalsstocken är fördelad så att snittavtalslängden är runt 2,5 år. Men räckvidden spänner från 6 månaders löpande avtal upp till 7 år för vissa kunder som värdesätter trygghet i sina leveranser mer än någonting annat. Jag ser att vi börjar rinna mot slutet här, så vi hastar igenom till det som är de finansiella frågorna. Ja, för att titta på våra siffror. Vi är ett personalintensivt företag. Det mesta vi gör kommer på resultaträkningen och framförallt i form av lönekostnader. När vi siktar fortsatt på att växa organiskt, så innebär det att rekrytera säljare, ytterligare driftstöd och så vidare för att kunna hålla en hög tillväxttakt. Och det är någonting som vi gjort i alla år. Vi har hela tiden legat i framkant med våran kostnadsbas för att kunna hantera den här 50-procentiga tillväxten som vi haft. Och vi fortsätter på samma sätt att bygga in för att kunna hantera en fortsatt väldigt god tillväxtresa här framöver. Som ändå har demonstrerat varför vi ser att lönsamheten kommer fortsätta växa på ett väldigt positivt sätt, är att vi har en
otroligt god tilläggsmarginal att hämta in på flera av de här plattformarna som nu vi har burit kostnaden för under ett stort antal år. Så en målsättning här att nå till en halv miljard på 3-5 år ser vi som väldigt rimlig, och att därtill hela tiden bygga upp så att vi når en för branschen väldigt god lönsamhet med 10% EBITDA över tiden. För den som sätts och tittar då på våran resultaträkning, som sagt va, det blir väldigt tydligt, personal står för den största delen. Det finns lite materialinköp inom tekniksidan, vi har en fordonsflotta, kontor och så vidare, men väldigt enkelt, personal är vår absolut största faktor. Och det här spelas också när vi går in och tittar på balansräkningen. Det är en väldigt ren balansräkning, inga lån, inga skulder, inga konvertibler av något slag. Enkelt satt, på ena sidan så har ni kundfordringar och kassa, på den andra så är det löneskulder och skatt, inte så mycket mer än så. Och även kassaflödesmässigt, vi gör vissa investeringar i våra affärssystem. Vi har en fordonsflotta som kommer upp som en tillgång här, men det är egentligen leasingavtal i botten för en. Annars, som sagt, det mesta är direkt över resultaträkningen. Tack. Ja. Välkomna. Slå ner. Tack. Om man ser på den här branschen som ni beskriver, så består den av några mycket stora företag. Sen finns det massor med små källarföretag med 1, 2, 5, 10 anställda. Man har inget egentligen kontor. Man har, ja, alltihopa, administrationen sköts av en person. Då kan man på ett stort allvar konkurrera med de stora företagen. Ni vågar ändå på att ge in den här tuffa branschen, och till skillnad mot alla källarföretagen har ni lyckats växa på ett fantastiskt sätt. Det är få andra som skulle våga ge sig in i den tillväxtbranschen. Hur kom det sig att ni har lyckats egentligen? Ja, jag kan svara på det. Jag tror hemligheten bakom den ihållande tillväxten är att vi, som jag sa tidigare, vi jobbar så nära våra kunder. Ja. Vi har... Men det gör väl de andra också? Både ja och nej. Jag tror att det är något som man säger väldigt ofta och något som man kanske vill göra, men sen så glömmer man bort det halvvägs genom resan. Framförallt våra lite större konkurrenter som har en relativt stor omsättning på sina kunder och på sin personal och ser det lite som sin vardag. För oss så är det en extremt stor förlust, tycker vi personligen i alla fall, varje gång. Och det är inte särskilt ofta som vi har förlorat en kund. Och just det här möjligheten att motverka det genom att ha en kontinuerlig dialog, det har ju bevisligen gett avkastning. Vi sitter på relativt återkommande basis med våra kunder. Vi pratar om hur ser leveransen ut idag? Vad har de för behov och vad har de för önskemål i framtiden? Mm. Och låter de, så att säga, vara med och bestämma nivån på leveransen? Jag tror att det är nog det de allra flesta efterfrågar. För till syvende och sist, själva personalbemanningen hos oss ute på uppdragen, vare sig det är med väktare eller om det är en tekniker som installerar någonting, ser väldigt lik ut som den gör hos våra konkurrenter. Det som skiljer sig åt, det är återigen det här möjligheten att låta kunderna vara med och tycka och tänka, och framförallt låta dem förstå vad det handlar om i deras vardag. Men om den blir den stora konkurrensfördelningen, den nära kundkontakten, låta kunden vara med och avgöra vilken omfattning det ska vara med mera, varför kommer de andra illa kvickt att kopiera detta när de ser er enormt snabba tillväxt? En bra fråga, det undrar vi också. Jag tror att det har väldigt mycket med företagskultur att göra. Det här är ett bolag där det vi började med en gång i tiden är något som vi kontinuerligt arbetar med att trycka ut i organisationen. Att vikten och värdet, ska jag säga, i allt vi gör ligger i långa relationer. Ju längre vi kan ha en anställd hos oss, ju mera genererar de i lönsamhet. Det är vår absolut största kostnad, är ju förstås vår personal och därmed också utbildningen och vidareutbildningen av dem. Vi vill ju inte tappa dem ett halvår efter att vi har utbildat dem till fullo på ett uppdrag, eller för den delen utbildat dem för branschen. Och på samma sätt, ju längre vi kan sitta med en kund i ett avtal, desto mer får vi och kunden ut av det vi gör. Securitas har en
andel av omsättningen som går till personalens löner och andra lönekostnader på 80%. De har 40% slutar varje år, genomsnittlig anställningstid 2,5 år. Det är enorma kostnader med den personalomsättningen och man är oerhört känslig för personalkostnadsökningar. Hur klarar ni den här problematiken? Vi har gjort det på flera olika sätt, men väldigt mycket handlar om att grund och botten bara lyssna på medarbetarna. Vad är de behöver i sin vardag? För oftast är det inte så stora saker som faktiskt får någon att stanna i slutändan. Mm. Genom att vi har växt så snabbt som vi gjort så har vi också haft väldigt många som kunnat verkligen skapa en karriär genom att följa oss. Ja. Så vi har en väldigt stor andel av de som började med oss en gång i tiden är fortfarande kvar idag och flera av dem har jobbat sig upp till en relativt hög ansvarsposition i företaget. Och den nya generationen kom in och sa att här kan vi faktiskt göra någonting mer på sikt. Sen så försöker vi också hitta andra vägar framåt som gör oss mer attraktiva. Vi hade en snabb bild som inte han visar, men ta exempelvis när du kör en bil idag som en väktare så tenderar det vara ganska liten och enkel bil hos de flesta konkurrenter. Vi istället erbjuder Volvo-bilar så att du sitter tryggt och säkert, men du har också faktiskt en arbetsplats där du spenderar väldigt mycket tid som är en helt annan. Och krasst sett så kostar det inte oss särskilt mycket mer i slutändan att ha de bilarna. Men det är så otroligt mycket mer intressant att komma till oss som arbetsgivare med den ganska enkla förändringen. Branschen har kännetecknats i hög utsträckning av att man lämnar i viss utsträckning i alla fall den bevakningsverksamhet. Man sänder ut folk som går igenom industrilokaler, kollar kontor och så vidare och ersätter det med teknik som ni också är inne på. Men med dagens storlek på Tempest, har ni möjlighet att klara tekniken själva eller ni köper in teknikinstallationer från andra? Vi gör installationerna själva. Vi är ju inte med och utvecklar de tekniska plattformarna, men vi gör till stor del installationerna själva. Även om vi är väldigt mycket mer baserade i Stockholm än vi är i Sverige än så länge, så hanterar vi väldigt stora delar av våra leveranser ut i landet också själva. Vi har en hel del kedjekunder med verksamheter i de flesta städerna i Sverige som vi har gjort alla installationerna själva. Mycket på grund av att kunderna efterfrågat det, att istället för att använda en underleverantör och så att säga riskera kvaliteten så är de beredda att betala lite mer för att få en homogen leverans. Ska vi se om det finns någon publikfråga? Varsågod. När kommer ni till Göteborg var frågan? Inom en snar framtid. Vi har ganska länge tittat på om vi ska etablera oss med en befintlig plattform, det vill säga genom ett förvärv, eller om vi ska sticka ut hakan och börja från början här. Fler eventuella frågor? Ingen ytterligare än så länge. Nej, det verkar inte vara. Etablering i Stockholm, det är helt dominerande idag och vad jag förstår på dig, ni vill expandera ytterligare, bli ett hyggligt stort bolag, tillväxt på 3-5 år upp till 500 miljoner i omsättning. Det är grova dag, 3 gånger dagens omsättning. Orkar ni med det här? För det är väldigt krävande att expandera så snabbt. Jo, det har varit en ansträngande resa hela vägen, även ifrån första början, att växa med 50% i år per snitt. Vi står ganska väl rustade för att fortsätta resa, skulle jag säga. Vi har hela tiden sett till att vi har en något för stor kostym på oss för att kunna mäkta med tillväxten. Och det har ju förstås återspeglats i marginalen i slutet av varje år. Men vi har sett att det har medfört att vi såväl som våra medarbetare har orkat med det. Vi har inte behövt tumma på kvaliteten i våra leveranser. Så jag skulle nog säga att vi står väl rustade för fortsatt resa upp till 500 miljoner. Det låter väldigt spännande. Vi får med intresse följa er vidare utveckling. Tack för att ni kom. Tack, Gunnar. Tack så mycket. Tack.